God morgon, älskling. Åh, vilken härlig dag. Du har väl inte glömt hur gott de smakar? Det gör ingenting. Nya Ariel Förtur tar bort de svåraste fläckarna. Redan i 30 grader! Pappa, kan du ge oss något som är en leksak? En överraskning och något på samma gång? Hur då? Kinderägg. Ja! Kinderägg! Först har vi en tur med pappas nya Volvo. Ja! Bilen med både säkerhet och körglädje. Till McDonalds? Yippie! Och vi som trodde mamma hade mens. Jo, men med nya Libres Dry Weave så känns det knappt. Ja, det ger en renare och torrare känsla som räcker hela dagen. Det är så att jag önskar att mamma jämt hade mens.